Jag heter Mats Lindström och är ordförande i Föreningen för svårdiagnostiserade infektionssjukdomar, FSI. Min fru insjuknade efter ett fästingbett hösten 2008. Därefter blev hon inte frisk, utan mycket dålig. Hon diagnostiserades i fyra olika diagnoser och fick en transportrullstol av kommunen. Hon hänvisades till psykolog ordinerades antidepressiva läkemedel och fick genomföra ett program där de skulle lära sig att göra lite mer varje dag. Jag såg på henne att hon led. Hon kunde bara gå några meter och låg mestadels i sängen eller i soffan. För ett år sedan vände det. Då fick vi positivt labbsvar på borrelia från ett labb i Tyskland. Hon fick även delta i den stora studien för det mycket spännande testet tickplex. I Finland. Testet är delvis finansierat av den finska staten. Även där hade hon positivt på borrelia. I Sverige har hon tagit två Borrelia-test. Båda har visat negativt. Hon påbörjade behandlingen genom Kenneth Sandströms försorg. Intravenös antibiotika. Redan efter tre veckor kunde jag se stora förändringar på hennes mående. Hon fick en energi och ville göra saker. Hon fick heller inte samma bakslag som tidigare. Vi fick dock veta att Ansvarsnämnden inom kort skulle fatta beslut om Kennets läkarlegitimation. Varför vi då sökte en annan läkare i Tyskland då hennes infektioner behövde behandlas ytterligare. Idag ett år senare har hon nästan tre gånger bättre energi. Man ser på henne att det är en helt annan människa. Men hon är förstås inte frisk. Men hon är mer uppe än i sängen. Och det är tack vare doktor Kenneth Sandström. Det är en ofattbar skandal att de ledande svenska medicinska experterna inom borrelia och så kallade vektorbuna infektioner vägrar ta till sig internationella rön som visar att många kroniskt sjuka egentligen lider av borrelia och flera liknande kroniska infektioner som man kan behandla med bland annat antibiotika och få en stor grupp svårt sjuka friska eller i vart fall kraftigt förbättrade. Svensk sjukvård har västvärldens mest defensiva behandlingsrekommendationer. Oavsett hur länge man gått med infektionen är en normalt 10 till 14 dagars antibiotikabehandling som gäller, max tre veckor. Det räcker inte. Vi i FSIs styrelse vet av egna erfarenheter men också genom våra kontakter med hundratals av patienter och flera internationella experter på området. Vi är absolut inga som förespråkar antibiotika i onödan. Däremot när det krävs. Det är en väsentlig skillnad. Inga medicinreportrar verkar våga ta i detta och få svenska läkare vågar riskera sin ställning genom att offentligt motsäga experterna som lever kvar i 90-talets kunskap av oklara skäl, kanske prestige eller försök att begränsa antibiotikaförskrivningen. Det är det importerade köttet som är det största problemet vad det gäller antibiotikaresistens. Jag känner flera läkare en av dem gör bedömningen att detta är en mycket större medicinsk skandal än Macchiarini. Ytterst få journalister verkar våga bryta ny mark. Istället hänger alla på när någon annan börjar och drev skapas. Den journalist som genom att våga intervjua internationella experter och ifrågasätta våra svenska experter på området kommer i förlängningen kunna hjälpa tusentals sjuka i Sverige. I dagsläget hänvisas det sjuka till psykmottagningar eller ligger sängbundna hemma och ifrågasätts av Försäkringskassan och så vidare. Istället för att få adekvat, modern medicinsk behandling och kunna återgå till sina liv och arbeten. Den enda svenska läkare som öppet gått ut med att han behandlar enligt moderna internationella riktlinjer har nu blivit deslegitimerad. Det sjuka svenskar som inser vad de lider av tvingas nu istället ordna dyrbar behandling utomlands. Vilket för många är omöjligt. Inte bara av ekonomiska skäl utan också för att de är för sjuka för att klara det praktiskt. Vi i föreningen FSI verkar för bättre diagnostik och behandling inom svensk sjukvård. Tack för att ni lyssnade.